Malik, seriepremiären är över här. 4-1 i premiären. Vad säger du om matchen då? Bra genomförd match sett över 90 minuter. Dock första 10-15 minuterna är inte riktigt bra. Vi får inte igång något passningsspel och de har lite övertag här med sin fysiska fotboll. Men ja, de gör 1-0 och vi har lite flyt för en straff där och gör 1-1. Och sen känns det som att vi har tagit oss in i matchen och matchar dem i deras fysik. Och de spelar ganska mycket långt och det visste vi om i och för sig. Att de spelar på långt och de skulle spela på omställningar. Men snackar lite taktik med killarna i halvlek och känns som att vi rättar till det ganska snabbt i andra halvlek. Och sen känns det som i andra halvlek att vi tar över matchen rätt så rejält och gör både 2-1 och 3-1 ganska så hyfsat snabbt i matchen. Men, och sen så känns det som att vi spelar av matchen. Alltså vi är ganska ohotade i andra halvlek. De har ett läge där vi slarvar och de rinner igenom. Men Pudi gör en bra räddning och han är duktig. Så, ja, de ska ta sig förbi målvakten också. Det är inte bara utespelarna. Så att det kändes bra. Premiärnerverna löste sig till andra halvlek känns det som. Så, bra start. Kändes helt okej faktiskt. Försäsongen var ganska lång här. Tycker du att du har gjort resultat idag som ni har tränat på? Ja, framförallt vår organisation ser man ju i slutet på första och andra halvlek att den sitter ganska så bra. Vi är starka defensivt. Stänger mycket ytor och sånt här. Och sen så när vi väl får boll så har vi bra riktlinjer av vårt spel. Det syns vad vi vill göra i varje fall och det syns att killarna vet vad vi ska göra. Men ja, vi är många nya så att det tar lite längre tid än så här innan det ska se riktigt, riktigt bra ut. Men jag är ändå hellnöjd. En seger med 4-1 premiären, det finns inget att klaga på egentligen. Det finns saker att förbättra men inte klaga på. Vad ser du på de nyförvärven i år? Ja, jag ser dem som väldigt viktiga för oss allihopa. Vi har Jatto som är här som forward och en annan forward. Och vi har många unga killar framförallt som vi har värvat. Blandat dem med lite äldre erfarna som Hannes och Andreas och Fredrik Jönsson. Så att mixen är jättebra detta året. Alla är hungriga, alla är duktiga. Alla är väldigt, väldigt ödmjuka inför uppgiften och känns som en bra grupp. De har kommit in bra gruppen allihopa. Så, och det syns också här idag att vi står upp mot ett lag som vill spela fysisk fotboll. Men vi krigar på bra. De gör allt för varandra ute. Så att, känns bra. Känns riktigt bra. Hur ser du på den kommande säsongen? Som nykomling så ser man väl det som att vi vill ju först och främst säkra kontraktet. Det är det som gäller. Och sen gör man det tidigt nog så kan man väl titta uppåt också. Och får vi ihop allting här och slipper för mycket skador och avstängningar i truppen och de unga killarna tar rätt utveckling här så kan vi bli riktigt, riktigt farliga till hösten känns det som. Så att det gäller att få ihop bra med poäng här nu fram till sommaren. Och sen får vi se hur det ser ut på hösten här.